Uppgift nummer 22. Ett företag, det får läsa. Stannar lite där. Men den som är viktigt att ni måste veta här är att ramen består av fyra delar som sågas i 5 cm bredd. Där. Delarnas ändar är sågade med vinkeln 45 där, grader. Och trälistens utseende gör att delarna bara kan monteras på ett sätt. Ramen monteras så att den går 2 cm, som ni ser här, där 2 cm, in över plattans framsida. Mm. Se figur, står här. Materialkostnaderna, priset för plattan är kronor per kvadratmeter och kronor per meter för trälisten. Så om vi har här nu då, för den här, kostnader för den här liten tavla här, så har vi ju trälisten, så har vi, om vi säger att x är för, vad heter det, plattan. I är trälist nu då. Trälist. Trälisten. Så kostnaden för den här är 81. Så har vi, om vi kan tänka oss att den här är 0,36 den här. I meter, så 0,36. Och den här blir 0,46. Så omkretsen egentligen, trälisten alltså, omkretsen, vi tittar först på omkretsen. Så har vi ju 2 multiplicerar med 0,36, addera med 2 multiplicerar med 0,46. Då får vi 2 multiplicerar med 36 är därmed 2 multiplicerar med 0,46. Så fick jag 1,64. Meter är det ju. Arjen då? Arjen. Jag skulle ju, den här är 5 cm. Och det är bara 2 där. Och plattan då betyder att 36 sitter här med 6 cm. Ja. Så blir det 30. Så har jag ju 36 sitter här med, eller, ja, där. Jag ska skriva först här nära. 36 sitter här med 6. Då är vi 30 eller 0,3. Så har jag ju basen är, oh, det är 46, så där är vi 6, då har vi 40, 0,4. Så har jag ju basen är 0,4, det blir så här med 0,30, så har jag 0,12 kvadratmeter. Okej, okay. Om vi pratar om kostnaderna nu då, så har vi kostnaden för x och kostnader för plattan och kostnader för trälisten, så har vi 0,12 x är därmed 1,64. Y är lika med 59 där. Så vi gör exakt samma här. Så den här blir 0,46. Det blir 0,56. Så har vi omkretsen är 2 multiplicerar 0,56. Är därmed 2 multiplicerar 0,46. Och den ger oss 2 multiplicerar med 0,56. Är därmed 2 multiplicerar med 0,46. Och jag fick 2,04 meter. Arjan då, så har vi
den här blir bara den där nu då, så har vi 0,4. Och den här är 0,50. 40 där. Jag skulle förtydliga det till och med. Kanske ni är lite lika förvirrade fortfarande. Därför att om den här är, om den här, hela den här är 36. 36 då. Och här. Och den här är lika med 5. Det finns två som är ingår i den. Det finns två så här. Och det betyder att det finns 3 kvar. 3. Och det här, det är samma sak här, 3 också. Så det är därför vi tar bort 6 då. Till varje sida. Mm. Okej. Okay. Nu då. Vad blir det? 0,50. Och det blir 0,40. Det blir 0,2. Så kostnaden nu är 0,2. X är därmed 2,04. Y är lika med 81. Så ser ni att ni har. Vi har nu ju. Ekonsystem som ser så här. 0,2x är därmed 2,04y är lika med 81. Sen har vi 0,12x är därmed 1,64y är lika med 59. Vad jag gjorde är att jag ska se till att de ska träffas någon gång. Så om jag har, om jag multiplicerar den här med 6, nej med 3. Så den här hela blir 0,6x är därmed 2,04. Multiplicerar med 3. Så 6,12. Var är jag? Var är du? 6,12 i är lika med 243. Så 0,6 har jag ju. Så om jag ska ta den här 0,6 dividerar med 0,12, då har jag 5. Så om jag ska multiplicera den här med negativ 5, så har jag negativ 0,6x är därmed 1,64 multiplicerar med 5. Så får jag negativ 8, inte positiv. Negativ 8,2i är lika med 59 multiplicerar med 5. Så har vi negativ 295. Så den här är 0. Så har vi 8,2 minus, så har vi 8,2 minus 6,12. Så har vi 2,08, negativ alltså, 2,08i är lika med 243 minus 295. Så negativ 52. Dividerar vi båda led med negativ 2,08, negativ 2,08. Så har vi i är lika med 52 dividerat med 2,08. Så fick vi 25 kronor per meter. Alltså kostnaden för trälisten är 25 kronor per meter. Nu ska vi räkna x nu då. Så har vi 0,2x. Adderar med 2,04y är lika med 81. Så drar vi båda led med 2,04i. Men en 0 så har vi 0,2x är lika med 81. Så drar vi med 2,04i. I är 25. Om vi dividerar båda led med no, negativ, nej, 0,2 inte negativ, 0,2 bara. Så har vi x här nu. Så har vi 81 subtraherar med 2,04 multiplicerar med 25. Så fick jag 30
dividerar med 0,2. Så fick jag 150. Och kostnaden för plattan är kronor per kvadratmeter. Mm. Jag skriver här nu för nästa vi kommer att använda. Så har vi x är 150 kronor per kvadratmeter och y är 25 kronor per meter. Det var den som vi skulle behöva. Varför det? Därför vi skulle teckna. Här är det frågan. Jag tecknar ett generellt uttryck för den totala materialkostnaden för anslagstavlor som har bredden A meter och längden B meter. Okej? Okay? Så har vi ju bredden. Och det här är B och det här är A. Så omkretsen till den här så har vi ju A, 2A plus 2B, det är omkretsen. Och arean är den, så skulle vi ta bort ju 6 cm. Så 6 cm är lika med, det är med 100, 0,06 meter. Då har vi ju arean då. Så har vi A, subtraherar med 0,06. Och sen B, subtraherar med 0,06. Multiplicerar vi in så har vi AB, den. Sen subtraherar med 0,06A, subtraherar med 0,06B. Så den och sen den här. Och sen adderar med 0,0036. 0,06 multiplicerar med 0,06 blir 0,0036, 4 decimaler. Och kostnaden nu är O plus A, alltså omkretsen plus arean. Och hur mycket kostar de? Så kostnaden, jag har skrivit här nu då, O, omkretsen, alltså 2A, och därmed 2B. Och det kostar ju 25 kronor per meter. Och arean, hur det besvarar den. Arean ju är AB, så det är 0,06A, så det är 0,06B. Och därmed 0,0036. Så multiplicerar med per kvadratmeter är 150. Så har vi 50A. Och därmed 50B. Och därmed 150AB. Och sen 150 multiplicerar med 0,06. Det är 9. Så det är 9A. Så det här med 9b, de är exakt lika, förutom a och b då. Och därmed 150 multiplicerar med 0,0036. Och det är 0,54. Då har vi nu 150ab. Sen har vi 50a minus 9a, så har vi 41a. Och sen 50b minus 9b är 41b också. Sen har vi ju adderat med 0,54. Det här är det kostnaden.